Förnöjsamhet är ju egentligen ett gammalt ord som man förr i tiden använde för att trycka ner folk, framförallt kyrkan. Man sa till drängen på gården att bli vid din läst och var nöjd med det du har. Det har ju ändrat sig det där. Alltså nu för tiden vill liksom de som har makten i det här samhället vill inte ha nöjda människor, utan de vill ha människor som är missnöjda på ett privat plan. Inte som grupp, utan man ska vara missnöjd med sitt utseende, man ska vara missnöjd med sin fru, man ska vara missnöjd med sin villa. Och fortsätta konsumera en massa skit man inte behöver egentligen. Så därför tycker jag att förnöjsamhet är ett jävligt bra ord. Min farsa sa att man borde vara förnöjsam, kommer jag ihåg. Och jag kommer ihåg att jag tyckte han var dum och naiv och gammaldags när han sa det. För jag är uppvuxen med Rolling Stones och I Can't Get No Satisfaction. Och precis de raderna av Stones tycker jag sammanfattar en slags... Jag tycker det var ju en skithäftig låt som jag hörde när jag var väldigt liten och som jag torskade på och som öppnade en hel värld till mig. Men den låten slog an tonen, tycker jag, för tiden som har kommit efter 60-talet. Som är en slags ökande tomhet som fylls på med mer och mer konsumtion. Till världens undergångsfromma. Så jag tror att vi behöver mer förnöjsamhet. Man måste titta på vad man... Alltså en dag så bara dör man och då kan man inte skaffa sig några fler prylar. Och då kanske man undrar vad fan man höll på med det för. Så att jag tror förnöjsamhet är det nya svarta.